Hej hej allihopa! Välkomna till min kanal Noilone Art. Jag tänkte visa en kortvikning som jag faktiskt kom på i morse. Och den ser ut ungefär så här. Jag kommer självklart att göra den i andra papper, för det här är bara spillpapper eller så. När man skickar detta så skickas det platt. Utan konstigheter. Det blir så. Det är klart att det bubblar ju lite, men det går ju att stänga ihop helt. Så det är ingen fara. Och sen så sätter man upp det så här då. Och så ser det ut så. Så den tänkte jag vi skulle göra idag. Jag lägger den åt sidan. Och då ska vi se här. Jag ska bara berätta detta på engelska också, för jag har en del engelska följare. For your English speaking people. I will show you the measurement afterwards at the end in the movie, just so you know. And if you're having any issues, just join my Facebook group called Noilone Art. And while you're in there, you could just ask for help. Okay? Back to Swedish again. Hur som haver, du börjar med ett kardstock som då är 6x12 inch. Och sen så ska jag bara ta fram min bigarmaskin, eller bigarbord ska jag ha. För det är lite bigningen vi ska göra. Så, 6x12 inch. Och då bigar vi självklart på 6 inch. Så. Och så kan vi vika till den med en gång. Så har vi gjort det. Sen ska vi då göra de andra vigningarna. Och då är det så här att du har ju kortet så här. Och du, på första sidan du vill ha vigningar. Så öppna det så och flippa det över. Så detta, det är framsidan om man säger så då. Yes. Och då ska vi viga på en halv inch. A half inch. Sen bygger vi på 2 inch. Jag hoppas ni ser. Ja, 2 inch. And that is 2 inch. Sen bygger vi på 4 inch. Which is 4 inch. Och sen ska vi bygga på 5,5 inch. And that is 5,5 inch. That is all the... Bigning. Sorry, nu blir det både svengelska och svenska här. Svengelska blir det då. Det är all bigning vi ska göra. Så nu så ska vi vika upp de här kanterna då. Och då ska vi tänka den yttersta lilla, den ska gå neråt. Tror jag. Ja, det spelar egentligen ingen roll. Nej, den ska faktiskt gå uppåt. Det kvittar, för det kan man ju ändra efterhand sen. Den går uppåt. Nästa går neråt. Och nästa går neråt. Så. Och den sista ska vi då viga uppåt. Oj. Så. Det är allt för vigningarna. Så ser man att det ser ut så här. Okej. Okay. Sen behöver man då, här inne behöver du ett kardstock som mäter, ja, ska jag bara ta fram det, som mäter då 5 gånger 7, nej 5 och 7 åttondelar gånger 5 och 7 åttondelar. Och på engelska blir det då 5 and 7/8 of an inch, och by 5 and 7/8 of an inch. Så klistrar vi på det. Jag tänker inte göra detta nu, för jag har ett som är halvfärdigt sen. Behöver du en sån. Sen på nästa del så behöver vi, nu ska vi se så vi får fram allihopa vi ska ha. Eller förresten, jag kan ju faktiskt göra så här. Vi gör så här. Vi limmar på. Nej, det gör vi inte förresten. Vi skippar, jag skippar limningen, för det tar sån tid. Så. Sen så ska du då ha de här. Så
små bitarna. Och de är... Där behöver du ha 4 stycken. 1, 2, 3 och 4. Är ni med på det? Och de heter så mycket som... ska vi se, det är dessa smala då. Och de är... ska jag titta på min fusklapp. 5 7/8 höga och 1 3/8 breda. Och det är då på engelska 5 7/8 inch by 1 3/8 inch. And you need 4 of those. Och 2 på insidan. Ja. Sen har vi den stora i mitten då. Där behöver du 2, en till framsidan och en till insidan. Och de behöver vara 5 7/8 gånger 1 7/8. Så det är ju då 5 7/8 inch by 1 7/8 inch. Yes, you need 2 of those. Sen har vi de här smala här ute i kanterna då. Där behöver du 3 av dessa. Till att sätta där då. Och då är de så mycket som 5 7/8 gånger 7/8. Och i engelska blir det 5 7/8 inch by 7/8 inch. And you need 3 of those, right? Så nu tar vi det igen. Ett sånt stort papper. 3 utav dessa. 4 utav dem. Och 2 utav dem. Mm. Då ska jag visa er det andra här nu. Mitt andra kort. Som är här då. För man ska ju stansa ut den här ringen då. Och sen ska man ju då para ihop den sidan. Så att det bästa att göra, jag har provat att limma på alla de här först. Dessa både på fram- och baksida. Och det funkade dåligt. För det tryckte inte igenom för det blev för tjockt va. Så vad jag gjorde är att jag tar de 2. Sen tar jag min dice. Och lägger där jag vill ha den. Och sen tejpar jag igenom. Eller tejpar fast. Den här tejpen funkar jättebra till detta. För det är, den är ju som sagt sensitiv är den. Och då håller den betydligt mycket bättre. Sen ska du bara köra igenom detta i din maskin då. Så. Bland, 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 bland. Så kommer den. Så har den skurit ut då. Ska bara ta väck den. Så, sen gör du likadant på denna. Sätter du fast den och så mäter du då självklart med den andra där du har skurit då. Och sen kör du den igenom maskinen också. Så får du den på rätt ställe. Det är betydligt mycket enklare. Sen så får du en sån här över. Som har suttit i den då. Antingen i detta pappret eller om du vill ha det i det mönstrade då. Det är ju vilket som. Så får man bara ta väck det här. Och sen så får du då välja vad du vill ha den här då. Beroende på vilken lutning du vill ha på de här. Jag vill inte ha sådär jättestor lutning. Så jag har bara satt den så den nästan till och med sticker lite utanför. Så. Och då tar du, så satt jag den med 3D-kuddar. Så den sitter ju stoppad. Och det ska jag också visa. Den här lilla kanten, den kanten kommer ju till att limmas på där. Vi kan göra det då. Så det inte blir så knökigt för er. Jag ska bara se så att den här passar. Det gör den. Och så ska vi ha min sån. Kommer vi lämna tillbaka rakt upp i ansiktet på igen.
Får vi se vilket håll man ska ha pappret på då. Vet jag inte om jag får mitt huvud med i filmrullen här, men det är... Jag får dra ner den lite grann så jag kan få det rakt. Kanske inte får ändå, men hyfsat rakt i alla fall. Så. Och sen då så brukar jag sätta, nej inte med den. Jag brukar sätta tejp här. För att jag tycker tejpen håller bättre än lim. Synnerhet om det är denna röda tejpen så håller den mycket, mycket bättre. Så. Ja, vilken katt var det? Jag vill inte ha. Jag brukar ju alltid trycka till så här. Så att det inte där blir några luftbubblor. Och sen kommer det här som man då peta upp det här. Ja, hyfsat enkelt denna gången. Och sen tar du i den kanten och pressar ner den. Och så stänger du hela kortet. Så det var precis den där. Det är jättebra. Yes. Sen kan vi väl ta och limma fast de här då, vad jag nu har gjort av alla mina bitar. En. Vad säger det? Den går ut på baksidan då. Ja. Det är de stora, det är de som ska tryckas hål i. Sen har vi då, la jag dem då? Se som passar. Gör det då. En. Två. Och så den andra på insidan. Och så har vi dessa två där. Och så de andra två där. Mm. Ja, men då kör vi ju limma då. Här brukar jag limma då. Nu ser jag om limmet vill som jag vill. Hur man vill ha det här. Jag vill ha de blå blommorna uppåt på detta. Så att... Så. Och så tar vi den andra när vi ändå håller på. Sen kan jag upplysa er om, också om att den här varianten har jag kommit på helt på egen hand. Så att ska ni nu dela den här filmen eller ni gör efter den och sådär, så får ni ju hemskt gärna tagga, alltså dela länken på filmen till min YouTube-kanal då. Så att den får lite spridning så fler ser den då. Så. För det är ju alltid kul menar jag. När du får lite spridning. Så please, please, please. Share my video. Since this is my own idea. Så kör vi nästa då med en håll på. Så. That was the easy part. Now we take those ones.
gonna be there and that one. Pratar du engelska i pusslet? Jag är ju så van vid att prata engelska så jag gör ju det dagarna i ända hemma. Så där. Och så nu då när jag skulle dra de här måtten på engelska så blev det lite svengelska helt plötsligt. Så. Se så inte det var någon text på den. Blandar ju text på papperna och då är det dumt att sätta upp ner. Så. Tar vi nästa. Mitt lim börjar ta slut också känner jag. Dags att fylla på. Jag köper sån här bokbindarlim i en liters. Så det är bara att fylla på när det börjar tryta. Så det var ju de bitarna då. Det är ju den klassen. Sen här då så ska vi ju då göra de här två och så trycka ut hålet då. Oj, måste jag sätta på den här. Men jag är ju rädd att jag får gå iväg och göra det. Så att säga. Jag har inte... Jo, det har det. Här ska vi se. Då lägger vi väck den. Och då tar vi de som vi vill ha dem. Så vill vi ha dem. Så lägger vi dem. Där. Och så får man måtta in ungefär mitten då. Eller var man nu vill ha den. Det kan ju vara väldigt olika. En del kanske vill ha den där uppe och en del nere. Liksom. Så det är väldigt, väldigt olika. Så. Sen ska vi då köra den i apparaten. Var jag nu ställde den där. Och så ska vi ha den andra. Det är enklast att göra så här. Det blir trögt ändå. Därför kör jag fyra gånger. Helt tunn då. Jag får nog gå bort och köra den i min Big Shot så jag kommer tillbaka. Så vi lägger det där. Så kan ni titta på det så länge. Jag vet inte riktigt om ni hör mig här borta på, men vi måste ändå köra den stora här sen ändå. Nu ser jag här, då kom där en och så kommer den andra här. Ska bara ta bort den från papper. Så. Så och så. Och det jag ska göra nu är ju att göra, parera in det här då. Dessa två. Nu vet jag att den har ju text på sig så då sätter jag den. Först. Jag sätter inte fast den, jag limmar inte fast den nu. Utan det är bara så jag kan få parera in denna här då. Så. Så. Och sen går jag bort och skär detta. Och då lägger jag den så det bara blir enkelt givetvis. Så ni får titta på det andra kortet så länge. Så kommer jag tillbaka.
Jag har ju min big shot på andra sidan bordet, så att säga. Så jag har sånt där jättestort fyrkantigt bord. Så. Ska bara ta direkt den där. Och så tar vi väck den. Så, då har vi ju fått det här hålet här. Och då är det bara till, som sagt, nu kommer det jobbiga. Nu ska man parera in detta här då. Så att det passar någorlunda både fram och baksida. Och jag vill ju inte ha lim här, så jag gör så här då. Bara för att det ska bli lite, inte så kladdigt. Då kan jag kladda på det pappret. Nu ser det väldigt tunt där. Och den här dicen, det kan man ju ta vilken form man vill. Det behöver ju inte vara just rund. Jag hade ju gjort en med något annat på någon oval eller vad då. Så det kan man göra precis som man vill. Och så får man ju då se vad man hade. Den hade vi här. Åh, det är så klöjigt. Det blir, kommer ju alltid att bli lite som syns igenom, men det får du faktiskt vara, kan jag tycka. Så. Så får man testa, för de sitter den inte helt jämnt i mitten, den här rundningen, så vet man inte riktigt vilken del som den var i fel del. Den ska inte vara uppåt. Den ska nog vara uppåt, ska vi se. Nej, det ser man. Det skulle den ju inte. Då var det rätt från början. Mm. Så. Oj. Då ska man ju, detta är ju det som är det jobbiga. Parera in så att det blir jämnt vara. Det lyckas jag aldrig med på baksidan, men det är som sagt i baksidan, så det är ingen som ser ändå egentligen. Ja, så pressar vi till. Så, så ska vi bara ta och stänga igen den. Så, då har vi kommit så långt. De här som är över, de kan man ju använda som dekoration, om man vill. Men jag har ju valt att ta den här då, eftersom den var inte, jag tänkte det syns ju ändå inte om det är mönster på det. Så då får man ju se vad man vill ha den här nu då, va? Hur du vill ha själva den delen. Så då ska vi ha lite 3D-kuddar, hade vi här. Och då sätter jag liksom, det är ju detta som är lite trixigt, för jag gjorde fel första gången. Jag ska bara se. Jag tar väck den där. Så. Nu har jag satt dem så, men hade jag nu satt dessa där ute, då hade inte den fliken kunnat gå in. Så tänk på att ni sätter de här lite längre in, så de får en chans att komma in under. Nu ska vi se här då. Så. Så. Och så får man då parera in var man vill ha den här. Många vill ju kanske ha den där uppe. Eller där. Kan väl bli bra. Då får man ju se så man sätter den här. Så blir inte lutningen bra heller. Ja, där blir den bra. Så. Perfekt. Sen så vad du gör med dessa, det får du göra som du vill faktiskt. Men så är kortet i alla fall. Enkelt. Sen så är det bara att du dekorerar det hur man vill då. Jag har denna dekorerad. Oj, nu ramlade det här. Allting. Denna gjorde jag som till wedding då. Bara väldigt enkelt. Och det var helt fel papper, för det skulle inte ens varit blått i bakgrunden. Men jag tog bara vad jag hade. Sen hade jag väl en till som jag höll på med, tror jag.
Den jag visade innan. Där. Så nu har jag ju två sådana här. Som är likadana då. Fast här ser ni att det är samma storlek. Fast den sitter lite längre ut. Så den sticker ut utanför kant än vad den gör. Det innebär att den höjden blir lite högre. Om man ställer dem upp. Så. Och så. Men som sagt, det är en smaksak. Det kan man göra precis som man vill. Sen har jag ju, denna vet jag inte hur jag ska dekorera. Men jag hade tänkt att sätta någon sån. Kanske. Ska jag nog göra. Vi dekorerar den på det viset. Vad stod det? Follow your heart stod den, så det var bra. Ska man alltid göra. Fast den vill jag faktiskt ha på en fotomatta, kommer på. Så får jag skära till det nu i efterhand då, eftersom jag redan har satt lim på det. Men det går lika bra att göra, så det är inga problem. Man får bara skära vad man tycker är lagom. Det är mycket bättre. Så. Ser man inte riktigt vad det står nu. Och sen så när man då fäller upp den, så ser man får vi ha. Så det blir bra. Sen är det bara att dekorera med blommor och vad man nu vill då. Jag har inga blommor framme just nu som passar. Jo, det har jag kanske. Vi kan väl se vad vi hittar den här lilla pösen. Ja, det är lite kåsa så. Ha! Titta, det var ju de som köpte det här pappret en gång i tiden. Och det här pappret är Sellatils från Prima. Jag tror det heter Sellatil. Jo, det visste jag till det. Och så var tjuvkika. Nej, Sellatil heter det. Tänkte jag, kan inte ha blivit så snurrig. Och jag köpte det både i A4 och i 3030 och alla möjliga. Bara för att jag skulle. Men... Och detta, det jag har använt nu, det är faktiskt i A4. Och då gick det två stycken A4-papper. Och det är ju inte så farligt, det funkar ändå. Så att... men just Primas papper är helt underbara att jobba med. Men de kostar efter. De är inte helt gratis. Ska gudarna veta. Men. Så. Sen ska jag ha lite text och så, men jag vet inte riktigt vad jag ska ha för text ännu. Faktiskt, om jag kan. Vi kan ju ta... Vi kan ta den, kan vi ta. Detta är ju från Skapat av. Då kan man sätta den kram där. Det blir jättebra. Då ska jag bara stansa igen. Vi kan göra sittande så här.
Det är det som jag kan inte göra. Det är därför mina filmer blir så knepiga. För jag kan aldrig, jag vet inte vad jag känner på att sätta på kortet när jag väl ska dekorera. Aj då. Det var ju en sån som inte satt ihop. Ja, jag tror det hela året satt ihop. Jag gjorde ju inte det här. Och det ligger kvar. Alltså, det syns ju knappt, men jag skulle ha haft det i lite kåsa. Jag har inget turkost som är, nej, det är helt fel. Jag har inget turkostpapper. Jaja. Vi får ta det här så får vi se vad det blir. Säkert jättebra i alla fall. Nu gör jag så här. Nu var det så smart så tänkte då gör vi så här. Lim på handen och sen doppar du. Så, nu gör vi likadant med kram, för de var så små då. Nu tar jag för lite lim, man får vara lite snabb så att limmet torkar för mycket. Så jag som tog för lite lim, men det är rätt bra att göra så här. Och så torkar jag av det lite längre ner, för att jag inte ska få för mycket då. Nu ska vi se hur jag kan få till det. Så. Det blir väl bra. Ja. Och så tänker jag då att vi ska ha lite pärlor när vi ändå håller på. Men har vi ändå limmat handen så kan vi sätta på lite pärlor till också. Då kan du ta dem och så doppar du det. Så nu är frågan vad man vill ha dem då. Men... Och jag är ju sån att jag vill ha bling bling på allt. Mer bling bling åt folket. Jag har någon bling bling på framsidan med, tycker jag. Så. Det är inte så tokigt, tyckte jag. Sen kan man dekorera det hur man vill. Så det var det hela för mig idag. Nu ska jag bara gå igenom det här med papperna på engelska. Here is the measurement for everything you need. Here, up here it's the cardstock, the card base, which is 6 by 12 inch and you have to score at 6 inch, right? Here is a scoring part, you know, when we did all those. And down here is pattern paper. And here is how many of each you need. First you need one from that one, and there you're gonna need two in that size. There you're gonna need four in that size. And that size, the last one, you're gonna need three, right? I hope that will be enough. I'm gonna stand up and see so this is clear for you to read. Oh yeah, it should be enough. And if you have trouble and you can't figure it out, contact me in my group on Facebook. And the group is called Nylone Art.
So there you can just send me private messages or something, and I will guide you. Okay? Thank you all for watching. Take care. Bye bye.